Jag ska ange en ekvation som besvarar på frågan efter hur många dygn är antalet bakterier 200 000 per kubikcentimeter. Så jag skriver här då 200 000. Är lika med antalet bakterier jag hade från början som var 1000. Multiplicerat med förändringsfaktorn som medför då en ökning med 80 och den förändringsfaktorn är 1,80. Och sen då så ska jag upphöja den till antalet dagar x. här. För det jag gör här är att jag tar 1000 gånger 1,80 gånger 1,80 gånger 1,80 gånger 1,80 till dess jag kommer upp till 200 000. Så här har jag ekvationen.